On a star, I read the hand to you. It leads to the letter B. Right on, Laomer, very, very amore. And there at Langerson, you see, some young men pen on screen. So I hope I suck to understand for sure. On that dog, I'll have a flitz in this. You're full from Sweden's land. Your love will be a new, my little friend. Oh, fast and the maybe drove of them, who may, maybe not. Sky, I else day into my bitter end. You're a frisk of critical health, son. Oh, you're a ganska bra. You can't scream, I already ganska re. For your channel, ganska very much. Med dollar varje dag uppe Werner Jönssons factoryfabrik. Det var sorgligt som jag hörde att din fästman gick på hell och att han blev killad utav en pistol. För han kom i bråk med Degos när han gick i landet käll. Ja, så går det till i staden Liverpool. Därför tänkte jag som så att när det gamla nu är glömt, att jag skulle ta och fråga dig och be. Att du tog och reste hit för den drömmen som jag drömt. Och förresten kan du ta din nummer med. Men nu slutar jag och hoppas att du tar och skriver hit. Fortast möjligt och adressen minnen är Mr. Charles B. Arlson 604 6 Mile Street, Carson City, Indiana, USA. Mr. Charles B. Arlson 604 6 Mile Street, Carson City, Indiana.